Skiljetecken, satslära I den här presentationen ska vi titta närmare på de vanligaste skiljetecknen som finns i svenska språket. Vi ska börja med att titta på den här frågan. Vad är skiljetecken för något? I de tidigare genomgångarna av grammatik har vi varit inne på några skiljetecken. De stora skiljetecknen till exempel och även skiljetecknet komma. Och Det som är typiskt för skiljetecken, det hör man nästan i namnet. Skiljetecken, alltså det är någonting som skiljer. Och Det skiljetecken gör är att de i språket de markerar åtskillnaden mellan meningar, satser och ord och skiljer dem från varandra. <hör> de brukar... Dela upp skiljetecken i två grupper. Vi har de stora skiljetecknen som då skiljer meningar från varandra. Och sen de små skiljetecknen som skiljer satser och ord från varandra. De stora skiljetecknen har vi faktiskt redan tittat på tidigare i samband med just vad en mening är och så. Du kan återgå och lyssna på den om du inte kommer ihåg de här. Här blir det bara en kort repetition. De stora skiljetecknen, det är punkten som avslutar påståenden. Det är frågetecknet som avslutar frågor. Och sen utropstecknet som avslutar utrop. Vad gäller små skiljetecken finns det ganska många fler. Jag kommer inte att gå igenom alla här, men de allra vanligaste ska vi i alla fall titta på för de är bra att känna till Kommatecknet brukar se ut sådär. där. Eh, har vi redan varit inne på också. Eh, du kan gå tillbaka och eh, lyssna på genomgången om hur man bygger långa meningar. Men vi kommer säga någonting, repetera kommatecken här. Sen ska vi titta på lite mer ovanliga skiljetecken. Ska Tittar på kolon, som ser ut sådär, två punkter. Den ena över den andra. Och sen det som kallas för semikolon, som i princip är ett kommatecken och så är det en punkt ovanför kommatecknet. Så ser här ut. Sen har vi tankstrecket, som <laughs> ser ut sådär. Och så har vi parentesen. De ser ut sådär. Och citattecken som kan se ut på många olika sätt men det där är väl det vanligaste. Vi börjar med att repetera kommatecken. Kommatecken, det här kanske kommer du kommer ihåg, är, att det är så att kommatecken markerar en paus. Den här pausen som markeras av kommatecknet är kortare än punkt. <t> Och Kommatecken, grundregeln för kommatecken, är att det sätts mellan två satser när man känner att det behövs en liten paus för att underlätta läsningen. Men komma kan användas i några andra sammanhang också. Man kan använda det för att skilja på ord som man räknar upp. Om man håller på att räkna upp saker då skiljer man de saker man räknar upp med hjälp av kommatecken. Man kan också använda kommatecken för att markera en inskjuten sats. <laughs> Några exempel. Vi börjar med kommatecken som paus mellan satser. Det här är ju då det här där man kan använda komma om man vill. Det här exempel kan vi ta. Jag diskade. Alltså kommatecken. Medan du städade. Använder vi kommatecknet för att ge en paus här mellan satserna. gör också att det blir tydligare att det faktiskt är två satser i den här meningen. Men man måste inte ha komma där. Det är tycke och smak. Kommatecken vid uppräkning. Ja, här har vi ett exempel på det. Jag köpte mjölk, ägg, smör, Ost och potatis. Så här är regeln. Här är det inte valbart att ha komma, utan här måste man alltså ha komma när man räknar upp saker på det här sättet. Och sen tecken runt inskjuten sats. Det här var det lite speciella fallet när man skjuter in en bisats i en mening på det här sättet. Pelle, som, komma, som är den bästa spelaren i laget, komma, var sjuk. <coughs> Och kommatecken i det här fallet är inte valbara heller utan man måste ha komma runt den här inskjutna satsen. Kolon. Också ganska vanligt skiljetecken. Och det här är bra att veta hur man använder. Det här använder man framförallt när man Citerar, alltså man återge vad någon annan har skrivit. Eller när ja, man har en replik, när det är någon som säger något. Om man skriver en berättelse till exempel. Men bara om det står en anföringsfras före det som sägs. Du kan också använda kolon före en fråga eller ett utrop som du själv skriver i löpande text och då använder du använder också kolon före uppräkningar, exempel och förklaringar. Vi ska titta på exempel på det här så det blir tydligt. Kolon när någon säger något. Då ropade Lisa. Kolon. Vad håller du på med egentligen? Och här är just det här Då ropade Lisa, det talar om vem det här är som säger något och så kommer kolon och sen kommer det som Lisa säger. <hör> När den som skriver själv ställer en fråga eller utropar något kan man använda kolon på det här sättet. Det fick mig att undra, kolon, hur kan vi tillåta att sådana här saker händer? Här fungerar kolonet lite som en slags paus som blir eh, lite större än eh, kommatecknet och så visar det också liksom på något sätt på något sammanhang mellan de här två meningarna. Detta fick mig att undra, hur kan vi tillåta att sådana här saker händer? Det är nästan det är lite som att man nästan formulerar tanken som man har fått som man fick i huvudet och återger den när man skriver. Det tredje exemplet, kolon vid uppräkning, exempel eller förklaring. För att baka den här kakan behöver du följande kolon. Kakao, socker, ägg, mjöl, vaniljsocker och smör. På det här sättet används också kolon då vid uppräkningar, när man börjar uppräkningen. Så du beh behöver följande kolon. Och så kommer uppräkningen och i själva uppräkningen skiljer vi saker med kommatecken. <skratt> <skratt> semikolon är ett ganska ovanligt tecken på svenska egentligen. Det är mycket vanligare på engelska men det förekommer ibland i svenska. Och Semikolon markerar en paus. Den här pausen är Längre än komma, men kortare än punkt. Och Det sätt man använder semikolon på, det är att man har det istället för bindeord mellan två huvudsatser. Man kan också använda det vid uppräkningar för att skilja på olika grupper av saker. Sen, Om man kollar i ordböcker och ordlistor och så. då kan man också stöta på semikolon där, för semikolon används i ordböcker för att skilja på olika betydelser av samma ord. Så Där är det ganska vanligt faktiskt. ska titta på några exempel. Först det här då med att man kan använda semikolon för att binda ihop två huvudsatser. Vi kan titta på det här. Här har vi två satser ihop under ett bindeord. Jag äter gröt och du äter fil. Samma sak kan man uttrycka med semikolon på det här sättet. Jag äter gröt, semikolon. Du äter fil. Man kan fundera på vad det blir för skillnad mellan de här två, om det är någon överhuvudtaget. Det man kan se det här som är väl en möjlighet att variera om man använder många bindeord och tycker att det blir lite tjatigt. Då kan man ibland stanna upp och använda ett semikolon istället. Eh, personligen så tycker jag nog att det blir lite... lite alltså det är bättre sammanbundet med bindeordet och så men ja. Ibland kan det vara passande kanske med ett semikolon. Sen använder man semikolon mellan olika grupper av ord på det här sättet. Här har vi en uppräkning. <coughs> I Europa finns följande städer och floder. Berlin, Paris, Zagreb och Sofia. Semikolon. Ren, Donau, Ebro och Sen. Det vi har här, det är alltså en uppräkning. Vi har först en uppräkning av städer. Berlin, Paris, Zagreb och Sofia. Och sen har vi en uppräkning av floder, Ren, Donau, och Ebro och sen. Och semikolonet kommer alltså mellan de här olika grupperna av ord. Städerna står tillsammans för sig och så efter dem kommer semikolon och sen kommer floderna. Och där använder man semikolon. Tankstreck och parentes det här är eh, också, ja de förekommer de här skiljetecknen, de är inte jättevanliga men ändå bra att känna till. Och De här använder man för att, om man tittar på tankstrecket, använder man för att ange en paus före något oväntat. Det är för att ge lite dramatisk effekt i en text. Och Tankstrecket kan också användas istället för kommatecken runt inskjutna satser. Och här kommer också då parentesen in som alternativ. Parentesen kan användas runt inskjutna satser istället för kommatecken eller tankstreck. Så, ja, parentesen överhuvudtaget använder man just för inskjuten information som egentligen inte är så viktig men som man vill lägga till i alla fall. Jag ska ta exempel på det här. Vi börjar med här att man använder tankstreck vid något oväntat för att få någon slags dramatisk effekt. Man gör så här. Han öppnade dörren bara för att upptäcka. Tankstreck. Ingenting! Och så där kan man använda för att ge då en liten dramatisk paus. Om vi tittar på det här med inskjuten sats. Vi har redan haft det här exemplet då att man kan runt en inskjuten sats ha kommatecken på det här sättet. Pelle, som är den bästa spelaren i laget, komma var sjuk. Men vi kan istället, om vi vill, använda tankstreck runt den inskjutna satsen. Då ser det ut så här istället. Pelle, som är den bästa spelaren i laget, var sjuk. Och som ett tredje alternativ så kan vi använda parentes runt den inskjutna satsen. sjuk). kan ju fundera på de här tre alternativen. Grammatiskt sett så är de Likvärdiga, du kan använda vilken som helst av de här som du vill så länge du markerar att det är en inskjuten sats med antingen kommatecken eller tankstreck eller parentes. Men är det någon skillnad mellan dem? Blir det någon skillnad i betydelse eller tyngd i det man säger? Och så? Tåla att fundera på. Ehh, jag tror att det är lite skillnad i betydelse här. Jag tänker mig att eh, om man använder parentes, det sista alternativet. Då det markerar att den här informationen som är den bästa spelaren i laget, det som man har inom parentes. Det är egentligen ganska oviktig information. Eh, det är inte Man bara lägger till det eh, bara för säkerhets skull om någon skulle ha missat att det faktiskt är på det här sättet. Men man signalerar med parentesen lite grann att det här är ingenting du behöver bry dig om. Eh, Alternativt med tanksträck istället skulle jag säga att där lägger man stor tyngd på den här inskjutna satsen. Då är det jätteviktigt. Lägg märke till det här, det är inte vem som helst som har sjukdom utan det är den som är den bästa spelaren i laget. Så där blir det viktigare det som står i den inskjutna satsen. Att ha kommatecken runt skulle jag säga jämförelsevis då är ganska neutralt. Det är lite mitt emellan de här två. Tankstreck betonar väldigt mycket medan parentes betonar väldigt lite. Mm. Citattecken Citattecken använder man för att markera citat, alltså när man skriver av någonting som någon har sagt eller skrivit. Det kan också användas vid repliker när man har folk som säger saker och ting i en berättelse. Citattecken har dock en massa andra användningsområden. Det används för att markera titlar och namn på till exempel konstverk och fartyg. Det används för att markera smeknamn. Det används om man vill framhäva ett speciellt ord eller uttryck. Det används för att markera ett ovanligt eller främmande ord. Och Det kan också användas för att markera att ett ord används ironiskt. Citattecken finns också i en massa olika varianter. Tre vanliga varianter syns här. Och det är typiska just med citattecken att det sätts runt, runt det som det ska vara omkring. Till exempel citattecken för att markera ett citat det kan se ut så här då. ”Cesar sa” citat. ”tärningen är kastad” slutcitat. Där har vi alltså ett berömt påstående som en historisk person har sagt och då sätter man citattecken runt det när man skriver det. Citattecken för att markera namn på konstverk eller fartyg eller sånt. Ja. Citat. Titanic slutcitat. Sjönk 1912. Här är namnet på det berömda fartyget Titanic som är satt inom citattecken och det är för att visa att här är det ett namn. Jag kan använda för att framhäva ett speciellt ord eller uttryck <tryck> på det här sättet. När jag säger att något är citat abstrakt, slutcitat, menar jag att det är svårt att förstå. Här är alltså här diskuterar jag ett visst ord och ett visst begrepp som, som är lite ovanligt kanske eller som är, kan ha många olika betydelser. Och då sätter jag det inom citattecken när jag pratar om begreppet för att visa att det här är det begrepp som jag diskuterar. Då blir det tydligare och lättare att läsa. Kan jag använda för att markera ett ovanligt eller främmande ord. Det här är vanligt när det är till exempel nya lånord från andra språk så att det är lite, de har inte riktigt kommit in i språket än och då brukar man markera med eh, citat. Det kan också göras runt slangord om man är osäker på hur, hur accepterade de är. Så här. Eva tyckte att det var ganska citat, 'soft' att vara i Indien. Eh. Här just att det är då soft inlånat från engelskan som man markerar att... Ja, lite främmande i svenska språket. Man kan markera att ett ord används ironiskt också. Då ja. har vi den här. Företaget sparkade, citat, BARA, slutcitat 500 personer. Det här, alltså... Att man är ironisk i det här sammanhanget betyder just att egentligen så tycker man att det här är väldigt mycket, att sparka fem, 500 personer. Men man uttrycker det då ironiskt på det här sättet och då kan man använda citattecken. För att vara tydlig också med att man faktiskt är ironisk, för sånt kan ställa till det annars. Jag ska avsluta det här med att titta på hur man gör så kallad direktanföring. Det här använder du när du till exempel ska skriva berättelser och berätta vad någon eller några säger. <hör> här finns det några speciella begrepp. Det är så att det någon säger kallas för en replik. Och en sats som talar om vem som säger något kallas för en anföringsfras. Det finns två olika metoder för att skriva direktanföring. Det finns att man använder talsträck som inte är samma som tankstreck. Och sen finns det citattecken. Vi kan titta på den första. Om man använder talsträcksmetoden som väl är den vanligaste. så ser ut på det här sättet. Peter undrade Vill du ha en drink? Nej tack, svarade Mona. Mår du inte bra? fortsatte han. Jo då, mumlade hon och såg ut genom fönstret. Det regnade fortfarande. Om vi tittar på just skiljetecknen och hur det här är uppbyggt så kan vi lägga märke till för det första Talsträckan som är här. Och det är då. När någon börjar säga något, då börjar man den repliken med talsträck. Här har vi skiljetecknet kolon och det använder man alltså just när anföringsfrasen står före repliken som är det här exemplet då, Peter undrade, kolon och sen kommer vad han undrade, vill du ha en drink? Eh. Om man gör tvärtom, som man har i meningen nedanför Nej tack, svarade Mona. Där har vi anföringsfrasen efter repliken. Och då har man antingen så har man ett eh, frågetecken, om det är en fråga då. Men annars, om det inte är en fråga utan en, ett vanligt påstående. Då sätter man inte punkt, utan man sätter komma mellan repliken och anföringsfrasen. Eh. Lägg märke också till att vid varje ny replik så har man en ny rad. Men! Här nere händer någonting. Här fortsätter berättelsen. Den här avslutande meningen i den här lilla eh, replikväxlingen. Det är att det regnade fortfarande. Det är inte något som någon säger. Det är inte så att Mona säger det är att det regnade fortfarande. Utan det här är fortsättningen på berättelsen. Att. Det regnade fortfarande i historien Och då har man inte... Det där är ingen ny replik Det är inte någon som börjar säga något nytt där eller Utan det är bara berättelsen som fortsätter Och då markerar man inte det på något speciellt sätt Även om det kanske kan, skulle kunna vara bra med en styckindelning i vissa fall För att det ska vara tydligt Men ja, det är mer utifrån vad som funkar i berättelsen Citatteckenmetoden kan man använda istället för och <hör> Då ser det ut så här. Peter undrade. Vill du ha en drink? Nej tack, svarade Mona. Mår du inte bra? fortsatte han. Jo då, mumlade hon och såg ut genom fönstret. Det regnade fortfarande. Eh. Ja, den här metoden fungerar egentligen exakt som talstrecksmetoden. Skillnaden är att man har citattecken runt varje replik istället för talsträck i början av varje replik. I övrigt så är de likadana. Du får använda vilken som helst av de här två metoderna, bara du inte blandar dem för då blir det rörigt och svårare att läsa.